Öppningsrutinen på kaféet. Morgonpasset. God morgon, Oskar. Vad är det första jag ska göra när jag kommer hit 6:30? God morgon, Vera. Börja med att låsa upp och stänga av larmet. Koden är 4210. Bra. Och sedan? Sedan sätter du på kaffemaskinen och fyller på vatten och bönor. Det tar ungefär 10 minuter att värma upp. Ska kaffet vara klart 7:00? Ja, exakt. Vi öppnar officiellt 7:00, så kaffe och te ska vara redo innan dess. Vad gör jag med diskmaskinerna och borden? Starta diskmaskinerna direkt när du kommer in. Borden torkar du av med den blå duken som hänger under disken. Och kassaapparaten? Slå på den och mata in morgondagens växelkassa. Det ligger en påse med 200 kronor i kassalådan. Hur länge varar morgonpasset? Från 6:30 till 1 på dagen. Din kollega tar över 1:00. Ska jag baka något eller är det färdigköpt? Vi har leverans av bröd och bullar varje morgon 6:50. Du ställer upp dem i glasdisken mot ingången. Perfekt! Jag tror jag har koll på det nu. Utmärkt. Och ring mig direkt om något krånglar. 4 uttryck och ord från det här samtalet. Öppningsrutinen. Det är fasta schema av uppgifter man utför när man öppnar en arbetsplats på morgonen. Växelkassa. En summa pengar som läggs i kassan i förväg för att kunna ge tillbaka växel till kunder. Leverans. När varor eller produkter körs och lämnas till en plats vid en bestämd tidpunkt. Morgonpasset. Det arbetspass som börjar tidigt på morgonen. Vanligtvis det första på dagen. Frukosttider på hotellet. Förlåt, kan du berätta när frukosten serveras? Jag missade informationen vid incheckningen. Självklart. Frukostbuffén är öppen varje morgon. Från 7 till 10. Och var äter man? I restaurangen på bottenvåningen. Precis till vänster om hissen. Ingår frukosten i mitt rum? Ja, det gör den. Ditt rum inkluderar frukost för en person varje dag. Utmärkt. Vad serveras vanligtvis? Det är en varm buffé med ägg, bacon och gröt. Plus kalla alternativ som yoghurt, ost, skinka och färsk frukt. Finns det något för den som inte äter kött? Absolut. Vi har veganska och vegetariska alternativ varje dag. Om du har allergier, berättar du det för personalen så hjälper de dig. Jag checkar ut tidigt imorgon 6:00. Kan jag ändå få frukost? Tyvärr är köket stängt före 7. Men vi kan förbereda en lunchpåse till dig kvällen innan. Gratis för tidiga avresor.
Det vore ju fantastiskt. Tack! Självklart. Kom till receptionen ikväll 8:00 så ordnar vi det. Perfekt, ni tänker på allt. 3 ord och uttryck från det här samtalet. Frukostbuffé. Ett bord med många maträtter där man tar vad man vill ha utan att beställa. Ingår i rummet. Betyder att tjänsten är inkluderad i priset man redan har betalat för rummet. Tidig avresa. När en gäst lämnar hotellet tidigare än den vanliga utcheckningstiden. Färska morgonbröd på bageriet. God morgon! Allt ser så gott ut. Vad rekommenderar du idag? God morgon. Vi bakade croissanter och chokladbullar alldeles nyss. Den första omgången kom ut 8:15. Åh, de ser helt perfekta ut. Vad är skillnaden mellan de två? Croissanten är smörig och lätt. Perfekt med lite sylt. Chokladbullen har mörk choklad i mitten och är lite sötare. Jag kan inte bestämma mig. Kan jag prova en liten bit? Självklart. Här är en liten bit av varje. Båda är fantastiska. Jag tar 2 croissanter och 1 chokladbulle. Bra val. Ska de vara med eller utan papper? Med papper tack. Jag tar dem med mig till jobbet. Ska du ha något att dricka till? Har ni kaffe att ta med? Ja, vi har filter, latte och cappuccino-kaffe i muggar. Latten är populärast på morgnarna. En latte tack. Stor kopp. Varsågod. Det blir 26 kronor totalt. Här är 30. Tack för tipsen. Det var precis vad jag behövde. Tack själv. Och ha en fin dag. Välkommen till morgonyogan. Hej! Det är mitt första pass. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha med mig. Välkommen. Ta det lugnt. Det är enkelt. Du behöver en yogamatta och helst kläder i lager. Varför i lager? Utomhuspasset börjar 6:00. Det är svalt i luften, men efter 10 minuter värmer du upp ordentligt. Ja, det förstår jag. Ska jag ta av mig jackan direkt? Nej. Ha den på dig i början. Vi startar med lugna andningsövningar och sträckningar. Sedan ökar vi tempot. Hur länge håller passet på? 1 timme precis. Vi slutar 6:15. Så du hinner till jobbet i god tid. Perfekt. Kommer jag att hinna lära mig grunderna idag? Absolut. Det här är en nybörjarvänlig klass. Jag visar varje rörelse tydligt och du gör alltid det du kan. Vad händer om det regnar? Då flyttar vi in i sporthallen tvärs över gatan. Jag skickar ett meddelande på appen dagen innan. Bra att veta. Hur ofta hålls klassen? Varje vardag 6:00 och varje lördag 7:00. Du kan gå på så många pass du vill.
Fantastiskt! Jag börjar nu och ser hur det går. Det är allt du behöver. Rulla ut mattan där borta och vi drar igång om 5 minuter. 4 ord och uttryck från det här samtalet. Kläder i lager. Att ha flera lager kläder på sig så att man kan ta av eller lägga till beroende på temperaturen. Andningsövningar. Rörelser eller tekniker som fokuserar på att kontrollera och fördjupa andningen. Vanliga i yoga. Nybörjarvänlig. Anpassad för personer som inte har gjort något förut och inte kräver förkunskaper. Sporthallen. En inomhuslokal utformad för sport och träning. Vilka stigar är öppna tidigt på morgonen? God morgon! Jag vill springa tidigt. Är alla stigar öppna från klockan 5? God morgon! De flesta är öppna, men det beror lite på vilken stig du väljer. Kan du berätta mer? Flodstigens är tillgänglig från 5:30 varje dag. Den är platt och välbelyst. Perfekt för löpning. Och skogsslingan. Den ser så vacker ut på kartan. Den öppnar klockan 7. Anledningen är att det är mörkt under träden på morgonen och vi vill att det ska vara säkert. Det förstår jag. Hur lång är flodstigen? 4,5 kilometer enkel väg. Du kan springa en runda på ungefär 6 kilometer om du tar bron tillbaka. Finns det vatten längs vägen? Ja, det finns en vattenkiosk vid kilometermarkering 2, men den öppnar klockan 6. Ta med din egen flaska om du springer tidigare. Är det okej att ta med hund? Hunden ska vara kopplad på flodstigen hela vägen. Skogslingen är hundfri. Tack, det var precis vad jag behövde veta. Jag tar flodstigen nu. Ha en fin löptur. Kom tillbaka om du har fler frågor. 3 ord och uttryck från det här samtalet. Stig. En smal väg eller markerad rutt i naturen avsedd för gång, löpning eller cykling. Välbelyst. Ett område eller en plats som har tillräckligt med ljus för att vara säker och synlig i mörker. Kopplad. Ett djur som hålls i koppel och inte springer fritt. Tidtabellen för morgontåget. Ursäkta. Jag tog det här tåget igår och det avgick 5:50. Men idag är det ingen avgång. God morgon. Ja, det stämmer. Tåget klockan 5:50 ersätts av buss på tisdagar och torsdagar. Det visste jag inte. Varför ersätts det? Spårunderhåll på den sträckan. Det pågår till och med fredagen nästa vecka. Och nästa direkttåg? Avgår klockan 6:20 från spår 3. Det är bara 20 minuter längre väntan. Och bussen, tar den lika lång tid? Bussen tar ungefär 5 minuter längre på grund av ett stopp i centrum. Du anlände klockan 6:47 istället för 6:42.
Det spelar ingen stor roll. Var avgår bussen? Framför stationsbyggnaden. Hållplats B. Busschauffören har din biljett redan inregistrerad. Ska jag visa något? Bara ditt biljettnummer på telefonen eller ditt resekort räcker. Bra. Och nästa vecka går tåget normalt igen. Ja, från måndag nästa vecka återgår alla avgångar till ordinarie tidtabell. Perfekt. Tack för den tydliga förklaringen. Trevlig resa. Och förlåt för besväret. 4 ord och uttryck från det här samtalet. Spårunderhåll. Reparations- eller underhållsarbete på järnvägsspåret som kräver att tågtrafiken tillfälligt ändras. Ersatts av buss. När ett tåg tillfälligt byts ut mot en buss på samma sträcka under en underhållsperiod. Ordinarie tidtabell. Det vanliga schemat som gäller när inga störningar eller ändringar är aktiva. Hållplats. En angiven plats där bussar stannar för att ta upp eller släppa av passagerare. Färskast på morgonmarknaden. God morgon. Allt ser fantastiskt ut. Vilka varor är bäst att köpa tidigt på morgonen? God morgon. Jordgubbarna och de färska örterna köps helst före klockan 9. De är bäst allra tidigt. Varför det? På eftermiddagen har de stått i solen ett par timmar och börjar bli lite mjuka. På morgonen är de fortfarande kyliga och krispiga. Det förstår jag. Och ni fyller på varje dag? Ja, jag är på lagerhuset vid gryningen varje morgon och hämtar dagens leverans. Det som du ser nu kom in klockan 5. Imponerande. Vilka örter har ni idag? Basilika, mynta, persilja och dill. Alla odlade lokalt, 10 minuter härifrån. Jag tar ett knippe basilika och ett knippe dill. Och jordgubbarna? Hur smakar de? Prova. Här är en. De är söta och saftiga. Jag tar en hel korg. Bra val. Något mer idag? Har ni äpplen från lokala odlare? Inte förrän september tyvärr. Det är för tidigt på säsongen. Men vi har svenska päron som precis kom in. Perfekt. Jag tar ett halvt kilo päron också. Det blir 95 kronor totalt. Tack för att du handlar lokalt. Nya tystnadstider på morgonen i fastigheten. Hej Vera. Jag fick ett brev om nya regler. Gäller det mig också på 3:e våningen? Hej Oskar. Ja, den nya policyn gäller alla lägenheter i hela fastigheten. Vad innebär det exakt? Från klockan 6 till 8 på morgonen gäller tystnadstider. Det betyder inget högt ljud, ingen musik, inga borrning och inga leveranser. Högt ljud. Men vad räknas som högt? Allt som är hörbart utanför din lägenhet. Normal röst är okej, men stereon på hög volym är inte det. Och om jag behöver ta emot en leverans tidigt? Be leverantören komma efter klockan 8. Vi har ett paketrum i källaren, om det inte är hemma då. Varför infördes den här regeln?
Vi fick in flera klagomål från boende som arbetar nattskift och sover på morgonen. Det var ett gemensamt beslut på senaste stämman. Det verkar rimligt. Gäller det på helger också? Ja, men på lördagar och söndagar gäller tystnadstid till klockan 10. Lite längre alltså. Det är ganska logiskt egentligen. Precis, och det gäller från och med den 1 nästa månad, så du har tid att anpassa dig. Bra. Tack för att du förklarade tydligt. Hör av dig om du har fler frågor. Ha en bra dag. 4 ord och uttryck från det här samtalet. Tystnadstider. Fastställda tider under dagen, då höga ljud inte är tillåtna i en byggnad eller ett bostadsområde. Nattskift. Ett arbetspass som sker under natten, vilket innebär att man sover under dagtid. Stämman. Ett möte där alla boende i en fastighet samlas för att diskutera och fatta gemensamma beslut. Anpassa sig. Ändra sina vanor eller sitt beteende för att passa in i nya regler eller förhållanden. Bästa tid att ta morgonmedicinen. God morgon. Läkaren gav mig de här tabletterna igår och sa att jag ska ta dem på morgonen. Men inte varför. Kan du förklara? God morgon. Självklart. De här tabletterna absorberas bäst när magsäcken är tom. Vad innebär det i praktiken? Det innebär att du ska ta dem minst 30 minuter innan du äter frukost. Så 7:00 och frukost 7:30 till exempel? Exakt. Det är ett perfekt schema. Konsekvent tid varje dag ger bäst effekt. Och med vatten? Ja. Ett helt glas, ungefär 2 deciliter. Inte juice eller mjölk, bara vatten. Varför inte juice? Grapefruktsjuice i synnerhet kan störa hur kroppen tar upp medicinen. Vatten är alltid det säkraste. Vad händer om jag glömmer en dos? Ta den så fort du kommer ihåg, men bara om det är mer än 6 timmar kvar till nästa dos. Dubbla aldrig. Det låter viktigt. Har tabletterna några biverkningar på morgonen? Några personer upplever mild illamående i början. Om det händer, ät en liten bit osötat bröd innan. Bra tips! Jag tror jag förstår allt nu. Tack! Varsågod. Hör av dig om du märker något ovanligt. Den goda morgondoften från grannen. Hej Vera! Jag hoppas jag inte stör. Hej Oskar! Nej, alls. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag har märkt att det varje vardag 7:00 kommer en underbar doft från din lägenhet. Vad är det för något? Ha, du är inte den första som frågar det. Det är nybakat bröd. Bakar du bröd varje morgon? Ja, varje vardag. Jag bakar en limpa rågsurdeg innan jag går till jobbet. Det låter otroligt. Hur tidigt börjar du? Jag blandar degen kvällen innan och låter den jäsa över natten. På morgonen är det bara att baka av den. Det tar ungefär 40 minuter. Och det hinner du innan jobbet? Ja, jag sätter in den 6:00 och plockar ut den 7:05 i. Sedan hoppar jag i duschen och är på väg 7:30.
Imponerande. Har du bakat länge? Sedan jag var barn. Min mormor lärde mig. Det är ett bra sätt att börja dagen lugnt. Nästa gång du bakar skulle du kanske kunna ge mig receptet. Ännu bättre. Nästa lördag kan du komma hit och vi bakar tillsammans om du vill. Det skulle jag gärna. Tack så mycket, Vera. Kul att höra. Då ses vi på lördag. 4 ord och uttryck från det här samtalet. Nybakat bäd. Bröd som precis har tagits ut ur ugnen och ännu är varmt och färskt. Rågsurdeg. En typ av deg gjord på rågmjöl och en naturlig jäst som ger ett syrligt smakfullt bröd. Jäsa över natten. Låta degen vila och växa långsamt i kylen eller rummet under natten, vilket förbättrar smaken. Receptet. En lista med ingredienser och instruktioner som behövs för att tillaga en maträtt eller ett bröd.